lämna min fru i fred. Men tycker du att ni har så kul i säng tillsammans? Fattar du hur det är att sitta här dagarna i ända och bara glo, va? Kan vi sy något fint, eller ja? Eller brodera, det kanske du tycker är kul. Skulle du kunna beskriva våldtäktsmannen? Vem är det som har skvallrat? 3 kronor, onsdag klockan 8 i TV4. Två av Göteborgs skickligaste mästerkockar. Den här ska alltså... Okej. Jag ska försöka komma ihåg det. Allt ska lite. Vår assistans av Rickard Sjöberg och Jessica Sandén. Jag trodde han var sån där mästerkock. Så kan han inte ens koka ris. Ännu en rafflande kockduell onsdag 9:30 i TV4.